Salt och mineraler är en nödvändig del av en foderstat. De har en stor påverkan på både hälsa och produktivitet hos kor. För lite eller för mycket salt orsakar problem. Visste du att behovet av salt varierar per ko och per dag? Varje ko har ett individuellt behov av salt beroende på kroppsvikt, laktationsfas och lufttemperatur. Att endast addera löst salt i foderstaten tillgodoser inte det individuella behovet. I tillägg, låt dina kor själva ta exakt den mängden salt de behöver. Om de inte får tillräckligt med salt via sitt foder, söker de instinktivt efter det. Fri tillgång på salt och mineral ger nöjda och friska kor upp till 5% högre produktivitet. KNZ-slickstenar är lätta att använda både i ladugården och utomhus. De är mer resistenta och hållbara under alla förhållanden, innehåller inte smakförstärkare och erbjuder vakuumsalt av hög kvalitet i exakt rätt mängd. Så hjälp naturen lite genom att låta dina kor själva tillgodose sitt behov av salt med hjälp av KNZ-salt och mineralstenar. Jag tar det salt jag behöver.